Jävlar, okej. Vapen, se vapen, please, please, please. Väska. Väska. Det var ett jävla vapen där. Ja, hoppa in. Kom igen! CP-hopp. Kom igen! Vi tar double barrel. Huset. Jag tror det är det andra fucking huset alltså. Eller, vänta. Vad gör du? Stå stilla bara. Eller på hans plan. Kan jag få komma ut? Okej, okay. Ändå pyrostis. Vart fan skjuter han ifrån? Det finns det här. Han har omöjligt angle på mig. Så vad fan skjuter han på? Jävlar, måste ha upp liven ändå. Skjuter att jag går istället. Cirkeln långt bort. Okej. Ja, okej. Han är där. Det vet jag. Fuck it ut!
andra. Får ner för mig själv. Jag blir inte. Jolo. Käka skit! Jävlar vad du skräms. Fan. Tack. Så att han inte dör då. Alltså det funkar, okej. Okay. Ska vi åka där då? Fucking kung! Jag tar den du. Vi måste röra oss. Fan. Han dör ju för fan. Ja.
sluta. Ta. Ja, det här är inte, det är inget kul. Det här är derp. Okej. Okej. Okay. Mer höger. Snälla, var bra på att köra bil annars då. Folk här. Och det går bra. Fy fan vad läskigt. Såna skott för fucking jobbigt. Why? Vad gör jag? Jag kör ju för fan så här såklart.
That's gold. Vad gör han för någonting? Doll! Gör då!
gör de? Vad gör de? Die knocked out. Vad stämmer inte jag? I'll say play zone in. En kvar. Här har vi fan.
Easy!